Paternosterlift nummer 2. Det tar jag. Den här. Ja, hej då. Goodbye. Jag hade någonting här. Hej. Du hittar, du bör hitta en annan också. Där ser vi det vackra huset som heter Axelborg. Det står där uppe och du finner upp på fasaden att det är. Jag vet. Så
så att det står Axelborg där uppe. Jag ser väl. Yep. Så. Axelborg. Åh, vad högt det var. Visst var det? Dead City